vår ansvarig här i Umeå. Så att riktigt roligt att vara här och salen är ju verkligen full, så att superroligt att så många har kommit hit också. Det var ju ganska många som var på torgmötet också, och nu är det en del nya ansikten, så verkligen jätteroligt. Det är ett nytt koncept för oss med öppet hus för att kunna föra diskussion och svara på frågor, och det visar ju det här mötet att det är någonting som engagerar och intresserar väldigt många. Så ja, jag vet inte om du har någonting att säga, Marcus, lite kort här som introduktion. Det är väldigt trevligt att få vara med på ett sånt här öppet hus. Det är ju mitt första öppet hus faktiskt. Jag var ju med på hela stora delar av återvandringsturnén i höstas. Då hade vi ju bara torgmöten. Men så att det här är första öppet hus. Det blir väldigt kul att få prata med er och få lyssna på era frågor. Mm. Och vi kommer hålla två anföranden här. Jag håller mitt och sen kommer Marcus berätta lite om sin tid i Ungern och debatten om Ungern som ju går ganska het även i Sverige. Sen öppnar vi alltså upp för frågor, och det är själva konceptet med öppet hus att vem som helst kan komma hit och ställa frågor som vi får svara på. Och vi bjuder in alla människor hit, oavsett om de är medlemmar eller sympatisörer eller motståndare till vårt parti, så är man välkommen att delta på ett öppet hus. Nu brukar det inte vara så många av skrikvänster falangen som vill komma hit. De är inte särskilt intresserade av att föra en öppen diskussion eller en debatt med oss. Så att våra öppet hus, de är väldigt, väldigt lugna när vi väl får anordna dem. Vi har inte haft en enda störning hittills på vårt öppet hus. Vi har faktiskt inte haft några motståndare som har kommit hit heller för att diskutera med oss. Utan de känner sig som mest hemma när de står och skriker i kör på våra torgmöten. Men någon diskussion är de inte intresserade av att föra. Men vi är här för att föra en diskussion med er. Så passa på att fråga precis vad ni känner för. Så ska vi försöka svara efter bästa förmåga. Jag måste säga att det är verkligen roligt att vara här. Jag har sagt det flera gånger, men jag säger det igen. Här i Umeå och Västerbotten. Det är ju ett län som är ett av Sveriges mest EU-kritiska. Tredje mest EU-kritiskt om man ska gå på antalet eller andelen nej-röster i folkomröstningen 1994. Det är också en väldigt röd stad som vi alla vet, Umeå. Ni har ju uppenbarligen mer erfarenhet av staden än vad jag har eftersom jag inte bor här. Men det är naturligtvis känt över hela Sverige att Umeå är en röd stad med universitetet och allting. Men väldigt många av de här städerna som är röda eller sossiga eller vänster på olika sätt, de tycks också få en ganska stark motrörelse, och det visar ju inte minst det här med det stöd som vi har fått idag i Umeå med väldigt många som helt öppet kommit till torget för att stödja Alternativ för Sverige. Så att det verkar som att det ändå finns en motreaktion mot det här även i Umeå, så att det är verkligen positivt. Och det är ett av våra mest välbesökta öppet hus hittills, och det är verkligen bra med tanke på att vi hade nog till och med fler här nu än vad vi hade i Stockholm, som är en betydligt större stad. Så det är kanske ungefär lika många, jag vet faktiskt inte. Men sett i befolkningen så är det verkligen imponerande att så många har kommit hit idag. Och vi är här för att prata om vår EU-politik främst. Så att jag börjar direkt med själva huvudtemat för den här kampanjen. Det är just att Sverige ska ut ur EU. Som ni vet så har alla partier i riksdagen svängt. Av de partier som var EU-kritiska tidigare och ville lämna EU, så har de alla lämnat den uppfattningen. Det började redan med Miljöpartiet för 10 år sedan. De drev frågan om att lämna EU. De övergav den frågan för omkring 10 år sedan. Förra året så ändrade Vänsterpartiet sin ståndpunkt efter att ett land faktiskt hade genomfört den politik som Vänsterpartiet drev då, nämligen att lämna EU. När Storbritannien väl gjorde detta eller beslutade om detta i folkomröstning, då ändrade sig Vänsterpartiet om den frågan för att man tyckte att Brexit var en så kallad högerextrem kampanj. 17,4 miljoner britter som röstade för Brexit, men i alla fall. Och nu till slut då även Sverigedemokraterna som i år valde att definitivt begrava utträdesfrågan och som istället satsar på att förändra unionen inifrån. Det innebär att vi är i dagsläget ensamma om att vilja lämna Europeiska unionen, att driva frågan om Swexit. Men det måste göras för att vi är övertygade om att Europeiska unionen inte går att förändra inifrån. Det finns hittills inte ett enda exempel på att Europeiska unionen någonsin har lämnat ifrån sig makt som den en gång har tagit. Utan det har varit en ständig maktförskjutning till Bryssel från medlemsstaterna ända sedan Europeiska unionen bildades och alla dess företrädare till Europeiska unionen var verksamma.
Så att hittills är det ett okänt fenomen att EU skulle kunna reformeras inifrån. Det finns ju många exempel på det här, men ta bara två exempel. Dels den gemensamma jordbrukspolitiken som framförallt gynnar franska rika storbönder, Common Agricultural Policy. Den har varit omdiskuterad och kritiserad i 40 års tid för att den är alldeles för omfattande. Men den har inte minskat överhuvudtaget sett till de resurser man lägger på det. Det har visserligen minskat sett till andelen, men det är för att EUs budget i sin helhet har svällt. Så att själva området, den gemensamma jordbrukspolitiken, får i år mer pengar än den någonsin tidigare har fått. Det här har varit omdiskuterat i 40 års tid. Framförallt har britterna varit kritiska mot det, men de har inte lyckats förändra det. Ta bara David Cameron som försökte omförhandla avtalet med EU. Han lyckades inte med det. Han lyckades knappt ändra ett enda kommatecken. Trots att EU mycket väl visste om att han gjorde detta för att kunna hålla kvar Storbritannien i den europeiska unionen. Han hade utlovat en folkomröstning. Efter att han då skulle ha omförhandlat det här avtalet så skulle man få ta ställning till det nya avtalet. Och det var det man gjorde i folkomröstningen 2016. Och då var det tydligt att britterna ansåg att det omförhandlade avtalet var lika dåligt som det avtal man hade innan det omförhandlades. Ingen större skillnad överhuvudtaget, och då valde man att lämna Europeiska unionen. Så EU har hittills aldrig någonsin reformerats inifrån till ett sätt som har blivit mer gynnsamt för nationalstaterna. Och vi tror inte att det går att göra det framöver heller. Om inte ens Storbritannien kan påverka ett kommatecken i EUs olika lagar och förordningar så kommer inte Sverige att lyckas med detta. Särskilt inte med Stefan Löfven i spetsen. David Cameron, inte min favoritpolitiker, men ändå klasskillnad jämfört med Stefan Löfven. Så har vi det fastslaget. Men jag vet att jag predikar för kyrkokören här, så jag ska inte uppehålla mig vid Stefan Löfvens inkompetens. Så vi driver frågan om att lämna EU. Vi tror att det är den absolut enklaste vägen. Vi tror att det är det alternativ som ligger närmast till hands. Vissa säger att Swexit, det kommer ta tid. Det är en opinion som tar tid att väcka. Och det skulle ta flera år att lämna EU. Men jag ser faktiskt inget annat alternativ. För att varje år som vi stannar kvar i EU så skickar vi mer och mer pengar, får fler och fler lagar som vi ska införa i Sverige. Så varje år vi är kvar i EU är ett förlorat år för Sverige. Så jag skulle säga att reformera EU inifrån, det är någonting som ligger betydligt längre bort än att kunna lämna Europeiska unionen. För att opinionen är inte så nattsvart som det ibland kan verka. När man läser media så är de ofta pigga på att säga att debatten om Swexit eller opinionen för Swexit är död. Men det är inte alls sant, för att Sverige är ju traditionellt sett ett land i Europa med en väldigt EU-kritisk befolkning. Det visade ju inte minst då folkomröstningen 1994 där 47% röstade nej, eller 2003 då vi röstade nej till euron. Så traditionellt sett har vårt land haft en väldigt EU-kritisk befolkning. Nu efter Brexit, med de sabotageförsök mot Brexit som EU-etablissemanget håller på att försöka genomföra, så är det klart att en del har blivit lite rädda för att Brexit skulle innebära kaos och därmed också Swexit. Men traditionellt sett så är som sagt EU-kritiken stark i Sverige. Däremot har vi haft svaga politiker som inte har kunnat förvalta det här. Men om du tittar på den senaste EU-undersökningen, som den stora EU-undersökningen, den enda seriösa egentligen, som görs av Statistiska centralbyrån, så är det 40% gemensamt som svarar att de vill ut ur EU eller att de inte vet vad de tycker om EU. Så det är alltså bara 60% som uttryckligen säger att de är för det svenska medlemskapet i den europeiska unionen. 60% efter många, många år av propaganda och likriktad debatt. Så jag betraktar absolut de som svarar vet ej som kritiker till EU. De har uppenbarligen inte blivit EU-anhängare trots den här propagandan. Så 40% är kritiska på ett eller annat sätt. Det innebär att inte så långt ifrån att faktiskt kunna hävda att en majoritet av svenskarna är inte för Europeiska unionen. Det är bara några procentenheter ifrån. Så det är klart att den här debatten, den skulle absolut gå att väcka. Och vi vet att när vi pratar med människor om Europeiska unionen, det är väldigt många som upplever att man inte vet tillräckligt om EU. Det är ett stort frågetecken, men så fort de får kunskap om vad EU innebär så blir de EU-kritiska. Så en upplyst befolkning, en befolkning med kunskap om EU-frågor, det är vad vi eftersträvar. Och det är därför den här turnén är något annorlunda jämfört med återvandringsturnén. Den här turnén har vi väldigt många fler samtal. Vi berättar om vad EU egentligen innebär. Vi berättar om EUs struktur, konstruktion. Vi berättar om olika
märkliga lagar som EU tvingar på oss. För det här är en upplysningskampanj för det svenska folket också. För det är ingen annan som tar det ansvaret. Det är en tyvärr totalt död debatt. Så vi tror att kunskap är det främsta vapnet i EU-frågan. Och det är därför vi är här idag också, för att folk ska kunna ställa sina frågor om Europeiska unionen. Och jag kan bara avsluta med att säga att nu har vi varit ute på den här turnén i ungefär 2 månader, nästan 2 månader. Och EU-kritiken är inte död i Sverige, utan tvärtom så finns den. När vi träffar människor så finns det väldigt många människor som är besvikna på de etablerade partierna. Vi träffar många människor som har sympatier med vänstern traditionellt sett, gammelvänstern då alltså. Inte den här nya HBTQ-kulturmarxistvänstern, utan människor som varit engagerade i Socialdemokraterna eller till och med i Vänsterpartiet, som tycker att det är tragiskt att det inte finns en debatt om det här i Sverige idag. Så att det är inte bara människor som röstar på SD eller AFS som är EU-kritiska, utan det finns ju överallt. Och inte minst här i Norrland så är ju EU-kritiken någonting som tidigare också haft slagsida åt vänster. Men de hade bra argument mot EU. Tittar man på gamla debatter från 1994 så är det faktiskt vänstern som har de bästa argumenten mot Europeiska unionen. De mest pålästa argumenten, mest fakta, är det den gamla vänstern som har. Medan personer som Carl Bildt egentligen driver EU-inträdeslinjen på plattityder som att man säger ja till Europa eller säger ja till freden. Floskler som absolut inte är sanna överhuvudtaget, utan det har ju bara visat sig att EU har skapat mer kris, mer osämja i Europa än vad vi annars skulle ha haft. Så att vänstern hade rätt argument den gången, men etablissemanget var ju inte på nej-sidan, utan etablissemanget var på ja-sidan. Vänstern hade inte de starka, nej-sidan hade inte de starka profilerna 1994. Som jag har förstått det, jag var ju alldeles för liten för att rösta, men de tunga politiska profilerna var på inträdessidan. Och det kanske var det som avgjorde, vad vet jag. Men vi är här för att väcka debatten och vi är här för att ta plats i Europaparlamentet den 26 maj. Och då lovar vi att vi på mycket kort tid kommer att etablera Swexit som ett begrepp i den svenska debatten. Som alla förr eller senare kommer att känna till vad Swexit innebär. Säkert många som inte vet det idag i Sverige. På samma sätt försökte vi att lansera begreppet återvandring förra året. Vi lyckades också till stor del att få upp återvandring på den politiska agendan. Till och med SD började prata lite om det. Så därför är vi här idag och därmed lämnar jag över till Marcus som ska berätta lite om det demoniserade landet Ungern. Han har överlevt i det här landet. Det brukar framställas som att det är fullständigt livsfarligt och horribelt att vara i Ungern. Men nu ska vi få höra en överlevande historia från Ungern. Ordet är ditt. Tack Gustav, det stämmer. Jag har bott i Ungern i Budapest i 2 års tid. Men mitt ursprung har jag faktiskt i de här trakterna. Inte i Umeå utan i Västerbottens bästa och vackraste stad, Skellefteå. Jag är neutral i frågan. Ja, det blev applåder, men några dämpade burop också. Det är vad man kan vänta här i Umeå. Så att det är trevligt att vara tillbaka i rätt del av Sverige, så att säga. Och få vara med på det här öppet hus som vi har här. Min tid i Ungern, jag bodde där från 2016 till 2018. Kom tillbaka för ungefär ett år sedan faktiskt. Och jag åkte dit lite på vinst och förlust. Visste inte riktigt vad jag skulle göra med mitt liv. Efter att jag hade arbetat åt SD. Så att jag hamnade där och blev kvar. Och det är inte så konstigt för att det är ett väldigt intressant land. Och det är ett land på frammarsch i stor utsträckning. Ett land som utvecklas åt rätt håll, speciellt om man har de åsikter som vi har. Och jag tänkte berätta lite grann om Ungern som land och hur det fungerar i dagsläget. Och sen tänkte jag berätta lite grann om min personliga upplevelse av att vara invandrare eller exilsvensk eller expat eller hur man ska säga och vad man kan lära sig av det. Ungern styrs ju som de flesta vet av ett högerparti som heter Fidesz, vars partiledare heter Viktor Orbán, han är också då premiärminister i Ungern. Och det här partiet har ju funnits i över 20 år och Orbán har ju varit dess partiledare under största delen av den här tiden. Och han är ju en gammal antikommunistisk kämpe kan man säga. Redan i slutet av 80-talet så var han kritiker då till kommunistregimen i Ungern som
avvecklades i samband med östblockets sammanbrott. Och Fidesz började som ett liberalt parti, ett västvänligt parti skulle man kunna säga, och har sedan utvecklats mer i konservativ riktning och en nationalistisk riktning. Men anledningen till att det fram tills nyligen var ett systerparti till Svenska Moderaterna är just för att det har den här liberala bakgrunden. Men om Fidesz hade varit ett svenskt parti idag skulle de ju ligga höger om allting som vi har. Kanske till och med höger om AFS. Och det säger ju någonting om skillnaden i det politiska klimatet. Speciellt när man betänker att Fidesz har alltså 50% av rösterna i Ungern. Och största oppositionsparti är ett parti som heter Jobbik, som också är ett nationalistparti. Som beroende på hur man ser på saker och ting, antingen ligger till höger om Fidesz eller ligger till vänster. Om man tittar på ekonomi eller om man tittar på, man ser på det sociala och folkets sammansättning och så vidare. Och Jobbik fick alltså 20% i det senaste valet förra året. Och det blev en sån stor kris i det här partiet att de bara fick 20%. Att partiet har mer eller mindre splittrats och partiledaren har fått avgå. Så att det säger ju återigen någonting om Ungern jämfört med Sverige när 70% av väljarna röstar på det som är SD eller AFS i Sverige. Och här någonstans kan man ju börja ana varför det svenska etablissemanget och i stor utsträckning det västerländska etablissemanget i Västeuropa och USA är så arga på Ungern, är så förtörnade på Ungern. Det bygger ju i grunden på att ungrarna inte vill det som etablissemanget i Sverige i synnerhet och generellt i västvärlden vill. Man har en helt annan uppfattning om saker och ting. Och det är ju egentligen starten till all den här Ungernkritiken. Sen har man ju bakat in en massa halvsanningar och hellögner kring saker och ting i Ungern för att svartmåla landet, demonisera det och försöka få en slags världsopinion att vända sig mot landet. Och en punkt som man har kritiserat det är ju att statsskicket skulle vara odemokratiskt. Och då har man oftast hakat upp sig på det faktum att Fidesz har en slags supermajoritet i det ungerska parlamentet trots att man har bara 50% eller 49% av rösterna. Men det är alltså en funktion i det ungerska valsystemet som gör att om man når en viss mängd väljare så får man ytterligare en boost i parlamentet. Och det här menar man då är odemokratiskt. Men faktum är att det finns ju flera västeuropeiska länder som har liknande system där man diskriminerar väljare, man diskriminerar röster i syfte att få fram starka majoritetsregeringar. Storbritannien är ju ett bra exempel på det. Där man i regel har Tory eller Labour-regeringar i majoritet trots att de sällan får mer än 30-35% av rösterna. Och om man röstar på de brittiska liberaldemokraterna eller på UKIP så har man allt som ofta att få se sin röst helt försvinna, bortkastad helt och hållet för man inte kan vinna en enda valkrets. Frankrike har ett liknande system. Nu hoppar jag in här. Jag tror det var Frankrike där Front National hade 2 av omkring 750 parlamentariker i underhuset på grund av att Front National var nära på att vara största parti i väldigt många valkretsar, men det är bara största parti som får det. Så att det satt bara Marion Le Pen och en till, kanske det var Marine Le Pen som var företrädare i underhuset. Trots att partiet fick 25% i Europaparlamentsvalet och i presidentvalet 40%, så 2 av 750 i underhuset, åtminstone förra mandatperioden, enligt samma system. Det får ju aldrig någon kritik av etablissemanget. Nej, precis. Och det är, om man skulle applicera samma då kriterier på de här länderna som Ungern skulle man ju kritisera det här. Men det är en funktion i valsystemet för att få fram majoritetsregeringar. Men det har gjort att partier som UKIP och Front National har fått slagit igenom Europaparlamentet. Man har inte kunnat bygga en plattform nationellt. En annan kritik som har framförts mot Ungern är ju att media skulle vara totalt i händerna på Orbán, helt i händerna på Fidesz, så att det skulle vara omöjligt att komma fram om man tillhörde den ungerska centern eller vänstern, så att säga. Sanningen är ju den att konservativa eller nationalistiska medier i Ungern har vuxit väldigt mycket det senaste decenniet. Innan man vann makten 2010, Fidesz alltså, så hade man ju förlorat ett par val och insett att man behöver media på sin sida, eller i alla fall någon slags media på sin sida för att kunna slå igenom.
Så det är Orban och många av hans närmaste medhjälpare, inte, eller inte han själv, men många av hans bekanta inom näringslivet, gjorde var att helt enkelt skaffa sig medier, köpa tidningar och så vidare, som man sen kunde bygga en plattform från. Det är fortfarande så idag i Ungern att den största tv-kanalen är oppositionell, största tidningen är oppositionell, men det finns, till skillnad från Sverige till exempel, medier som är alltså regeringsvänliga, eller vad man ska säga. Vad man också har gjort är ju att slängt ut alla vänsterjournalister, vänsterextremister, gamla kommunister från ungerska public service. Och det här har ju blivit ett enormt ramaskri, kanske det största ramaskriet av allt är just att man har gjort det här. För enligt vänstern så är det ju så att de ska styra public service om de inte styr politiken. Det är rättvist, det är demokrati. Men det är också rättvist demokrati om de styr public service när de också styr politiken. För det är på något sätt så att de alltid är i opposition. De måste alltid ha media på sin sida. Och det är ju helt upp och ner av världen. Och någonstans kan man ju tycka att om 50% av ungarna röstar på Fidesz, 70% röstar på ett konservativt eller nationalistiskt parti, om räknar in Jobbik då, borde inte det avspeglas i de medier som ungerska folket faktiskt betalar för, nämligen public service? Det tycker inte vänstern i Ungern, tycker inte vänstern i Sverige, det vill säga det svenska etablissemanget. Men det är en typ av projicering då, som jag sa på torgmötet, att svenska etablissemanget anklagar Ungern för de saker man själv står för i Sverige. Här har vi ju inte den här mediemångfalden som faktiskt finns i Ungern. Vi har ju de alternativa medierna, men de är ju utanför. De är inte med i samma diskussion, de är inte med i samma debatt som de etablerade medierna. Det är inga man kan tala med. DN och Fria Tider kan ju inte ha ett utbyte åsiktsmässigt på ledarsidor eller kultursidor. Utan Fria Tider är från DNs sida antingen något som man ska fördöma eller möjligtvis göra någon slags antropologisk undersökning av, så man kan försöka förstå hur människor kan, miljontals svenskar kan tänkas vilja läsa den här tidningen. Vad gäller EU så är ju Ungern medlemmar naturligtvis i EU. Och man gör ju även där precis rakt motsatt det Sverige gör. Sverige betalar ju hur mycket som helst och är bäst i EU på att implementera alla dumma saker som man bestämmer i Bryssel. Det gör ju inte alla länder, och Ungern är ju ett av dem som verkligen gör precis motsatt. Man får ju rätt mycket pengar av EU, och det kan man ju som svensk EU-kritiker verkligen ifrågasätta, varför vi ska skicka bidrag till ett land som i ett globalt hänseende ändå är ett rikt land. Men man kan ju inte gärna skylla på ungrarna att vara korkade i fallet. Tvärtom så tar de russinen från EU-kakan, de tar pengarna, de struntar i att implementera de dåliga sakerna. Så de, det är deras. De har inte tagit emot några invandrare enligt de här EU-kvoterna. EU har ju haft som ett prestigeprojekt att Ungern ska ta emot de här illegala invandrarna som håller på att omfördelas runt om i EU enligt kvoter, men i Ungern har inte det varit någon valvinnare direkt för Orbán. Det har ju inte det, och det finns ju absolut ingen opinion som skulle acceptera det här. Och inte ens vänsterpartierna i Ungern driver ju på för att ta invandring, för att det är en non-starter i det där landet. Däremot kan man ju säga om invandringen att Ungern dyker verkligen upp i mediablickfånget i samband med den stora flyktingkrisen 2015, då väldigt många personer, väldigt många migranter eller invandrare passerade genom Ungern. Och helt i enlighet med EUs regler, med Dublinförordningen, så ska ju de söka asyl i det första EU-land de kommer till. Det var i många fall Ungern. Så Ungern höll ju kvar de här människorna, ville att de skulle komma till olika förläggningar för att få husrum och mat och så vidare och söka asyl i Ungern. Men det ville ju inte de här personerna, utan de ville ju vidare till länder som Tyskland och kanske framförallt Sverige. Så det är liksom en omvänd situation här, att Ungern fick en massa skit i världsmedian för att man följde EU-reglerna. För att man inte släppte igenom de här människorna att komma till Tyskland, Österrike, Sverige. Till slut gjorde man ju det, men det var ju ett par veckor där tågstationen i Budapest var fullpackad av människor från Mellanöstern och Centralasien.
Så att man har hamnat i blickfånget ungen för en otroligt massa saker. Och på punkt efter punkt så går man ju emot vad vi gör i Sverige och vad vi gör i västvärlden. Och det är ju egentligen kärnan då till den här kritiken. Men om man ska försöka förstå varför ungrarna gör det här, så måste man ju titta på deras historia. Att det är ett land som ligger mitt i Europa. Egentligen ganska oskyddat på en slätt, och den här centraleuropeiska pannoniska slätten. Och ungrarna kom ju till Europa för 1200 år sedan ungefär och bosatte sig på den här platsen. Olyckligtvis så valde de ju då att bosätta sig precis mellan fyra olika imperier som förvisso inte fanns allihopa på den här tiden. Men det var ju dels då Österrike, Tyskland, Ryssland och Turkiet, eller Osmanska riket. Man har genom historien mer eller mindre ständigt varit i krig med de här. Man har varit ockuperad i olika omgångar av olika länder. Sovjetunionen naturligtvis under kalla kriget. Habsburgarna innan dess, Österrike alltså. Och före det så var det ju turkarna. Så att det finns ju verkligen en längtan hos det här folket för att vara självständigt. Man har erfarit utländsk ockupation, man har erfarit utländsk makt över sig och man tycker inte om det. Och situationen är verkligen på det här området också precis det motsatta mot vad det är i Sverige, där vi inte har haft några utländska ockupationer sedan danskarna var här under Kalmarunionens tid. Så att punkt efter punkt pekar åt ett annat håll i Ungern än i Sverige. Och landet utvecklas i rätt riktning. Man kommer ju från en kommunistisk bakgrund. Man har varit väldigt fattiga. Men nu växer det fram en medelklass. Människor får det bättre och bättre. Lönerna ökar. Och det är ju på den punkten också helt annorlunda än i länder som Sverige och västvärlden. Det är skakare och skakare för arbetarklassen och för medelklassen. Många jobb försvinner och så vidare. Och det här är också skälet till att Fidesz kan fortsätta ta makten. Det är för att det går bättre och bättre för landet. Och det här märker ju vanliga ungrare, oavsett vad världspressen säger. Jag bodde alltså i Budapest, som är huvudstaden i Ungern. Det är en otroligt vacker stad. En av de två huvudstäderna i det österrikiska ungerska kejsardömet. Och mycket pampiga byggnader, mycket historiska byggnader. Väldigt få moderna, postmoderna byggnader. Så man känner sig till freds när man är där. Befolkningen är homogen, det är tryggt, brottsligheten är låg. Så det är på det sättet en väldigt bra upplevelse att vara i Budapest och att bo där. Men det är ändå intressant att bo i ett annat land generellt. För det är ju så att hur mycket man än tycker om det här landet så hör man ju inte riktigt hemma där. Och jag tror att jag genom den erfarenheten kan känna, eller kan veta ungefär vad invandrare i Sverige också känner i många fall. Nämligen att man hör inte riktigt hemma här, oavsett hur mycket man råkar tycka om Sverige eller inte. Så är det här ändå inte mitt land. Och det gör ju att man har en slags saknad hela tiden efter sitt hemland. Och jag tror att det kan vara ett av skälen till att den här så kallade integrationen går så dåligt. Den är helt enkelt omöjlig. Människor kan aldrig slita upp sina rötter helt och hållet och etablera sig någon annanstans. En svensk kan inte ens göra det i Ungern. Hur ska det då gå för människor som kommer från helt skilda kulturer att göra det i Sverige? Så därför tycker jag att vi måste respektera den här delen av den mänskliga naturen och försöka driva på en opinion och en politik som gör att människor kan leva sina liv i sina egna länder i fred och i välstånd, i den mån det är möjligt. Så, det var lite om min tid i Ungern och erfarenheter av det. Ja, tack för det, Marcus. Det är intressant. Få partier som håller Ungernkunskap som alternativ för Sverige. Men vi är inte som andra partier. Så att det är hit man ska komma. Jättetack för det och för din personliga berättelse om hur det är att bo i Budapest och i Ungern i stort. Det är många som är här idag och jag öppnar upp för frågor här direkt. Så att fråga oss gärna om vår EU-politik eller om Ungern eller någon annan del av vår politik, så ska jag och Marcus försöka svara.
Jag öppnar upp direkt här. Det är bara att ni räcker upp handen. Ja, fråga där borta. En fråga där om ungen. Hur tyckte du att du blev behandlad när du kom dit? Alltså som utbildning i ungen. Kände du dig välkommen eller var de väldigt negativa till dig? Ja, frågan var alltså hur jag upplevde mottagandet till ungen. Om jag blev väl bemött av ungarna. Och det kan jag absolut säga att jag blev väldigt väl bemött. Och de, är ju, som de, har, de vet ju om att de har ett slags rykte om att vara invandringsfientliga i Ungern. Men som de sa till mig nästan allihopa, att så länge bra människor kommer så är det inget problem. Och Sverige och svenskar är ju vitt folk och ett land som fortfarande har väldigt gott rykte i världen. Folk förknippar ju Sverige med ordning och reda, det är flitiga människor, det är ett bra system som fungerar, ett bra land. Vi som bor i Sverige vet att det där inte stämmer så bra som utlänningar kanske alltid tror. Men svenskar har ett väldigt gott rykte och det får man ju vara tacksam för när man reser runt i världen och man bor en tid i ett annat land. Men man är också duktig på att skilja på, och man förstår ju också skillnaden mellan invandrare som kan anpassa sig och kan vara en del av samhället, de som inte kan det. Men som en liten fotnot så ska jag ändå berätta om en svensk bekant som jag lärde känna i Ungern, som hade kommit redan för 20 år sedan till Budapest. Och han berättade att då var det inte riktigt så, då var man inte riktigt lika välkomnande. Och han berättade att på 90-talet så var ju så i väldigt många postkommunistiska länder att det var ju en slags rövarkapitalism. Det var ju verkligen ett hårt samhälle där alla tidigare trygghetssystem hade fallit samman. Och det var verkligen var man för sig man skulle klara sig. Och väldigt många utlänningar kom ju till de här länderna för att utnyttja människorna på olika sätt. Så att då var man inte lika välkommen som man är idag. Han bor ju fortfarande kvar, så han trivs ju uppenbarligen. Men det har förändrats även det. Så man är mer välkomnande mot invandrare idag i Ungern än man var för 20 år sedan. Frågor? Ja. Jo, jag tänkte bara på Brexit-debatten och så här. Under lång tid har ju EPP och socialisterna haft majoritet och så. Men och ni pratar om att Brexit är den enda möjligheten. Men nu när det börjar bli mer EU-kritik i många olika länder, när det växer, när Italien driver på och liknande. Ni tror inte att det finns någon chans att det ändå går i en annan riktning? Eller det är bara en extrapolerar vi bara? Ja, frågan var om vi nu ändå ser en positiv utveckling i Europa med Salvini och andra framträdande politiker och partier som är EU-kritiska, om det inte är bra för utvecklingen i EU att de krafterna får större inflytande, kanske till och med majoritet i Europaparlamentet. Ja, jag tror ju faktiskt inte det. Det är klart att det inte är negativt att de här krafterna får mer inflytande. Det kan ju inte försämra situationen. Men EU bestäms ju, alltså EUs funktion bestäms ju enligt de olika fördragen. Och det senaste fördraget är Lissabonfördraget som godkändes 2007. Och därefter har man inte ens behövt införa något nytt fördrag. För att Lissabonfördraget ger redan EU så mycket makt att EU kan agera på i stort sett samtliga områden. Så det här är ju ingenting som Europaparlamentet kan förändra. Det är heller inte ens någonting som vi kan förändra i ministerrådet genom att vi har många där som är positiva, utan det är ju EUs fördrag som ska förändras i så fall. Och det blir väldigt klurigt att förändra EUs fördrag, för att när det gäller fördragsändringar så har alla länder vetorätt. Så det innebär att alla länder måste då vara överens om att vi ska ha ett nytt fördrag som tar bort makt från EU. Och jag tror inte att det går att genomföra. Det räcker med att något land anser att de tjänar på dagens EU-system. Kanske Tyskland framförallt, som ju av de flesta brukar bedömas som den stora vinnaren på EU och euron. De har mest inflytande där, de skulle få en ännu starkare valuta om de lämnade euron och så vidare. Så att Tyskland är säkert inte pigga på att omförhandla Lissabonfördraget. Så att alla länder har vetorätt. Formellt så tar jag också Malta vetorätt. Sen brukar man ju inte lägga in sitt veto som litet land för att man i så fall skulle utlösa någon form av politisk kris i Europa. Så att vetorätten, den är ganska stark på pappret. Det låter ju bra att Sverige har vetorätt också, men den här vetorätten utnyttjas ju aldrig av något land. I Tjeckien höll man ju på att stoppa Lissabonfördraget efter att
Irland till slut hade röstat ja efter att Irland röstade nej först, så höll det ändå på att fallera på grund av att Tjeckien hotade med att lägga in veto mot Lissabonfördraget. Och då stod Europa i en situation där ett litet land som Tjeckien i så fall skulle kunna på något sätt sabotera för EU-pamparnas planer. Och till slut så vek sig ju Tjeckien, Klaus tror han hette, som då var president Tjeckien. Han vek sig ju för trycket till slut och insåg att ska jag göra detta så utlöser jag en politisk kris över hela Europa där vi som litet land stoppar fördragsändringen. Så den här vetorätten, den gäller ju inte så starkt i praktiken tyvärr. Och jag tror därför inte att ens om nationalister och EU-kritiker ökar, så tror inte jag att det kommer att kunna förändra EU. Och Jean-Claude Juncker, som ju är kommissionens ordförande, han sa till media för några veckor sedan att det är han som tillsätter kommissionärerna. Det vill säga i princip ministrarna. Han är ju då president eller ordförande för EU och han tillsätter de olika ministrarna. Man kallar det kommissionärer, men det, som ni alla vet, så EU är i princip som en stat, men man kallar det bara olika saker. Minister, kommissionär, byrå, som det kallas i EU, är en myndighet. Och de här olika kommittéerna, det är utskott. Så att i princip är det samma sak som en stat. Och han sa det att jag kommer inte tillsätta några nationalister som kommissionär. Och han sa att han tidigare har gjort det också. Nekat olika nationalister att bli kommissionärer för att han inte vill ha dem. För att det är han som presenterar vilket lag som han vill ha som sin laguppställning. Så väldigt många olika indikationer och faktiskt bevis gör att jag inte tror att EU går att reformera ens om EU-kritiker vinner mark. Tyvärr. Jag önskar att det vore så, men jag ser ändå att möjligen kan vi stoppa lite av de värsta lagförslagen som läggs fram. Men det går inte att rulla tillbaka den utveckling som tyvärr redan är inträffat. Dessvärre. Så vi kommer fortfarande ha en gemensam utrikespolitik över Europeiska unionen. Vi kommer fortfarande ha abnorma EU-avgifter att betala från Sverige, Tyskland och andra rikare länder. Så att det är min uppfattning. Mm. Har jag svar på en fråga? Ja. Fråga där och sen där borta. Ja, det är en fråga om Maastricht-avtalet. Har jag hört att vi ska påtvinga det här från några år? Ja, det ser ut att stämma. Maastricht-fördraget, det är ju det som egentligen heter fördraget om Europeiska unionen. Så det är det fördrag som Sverige skrev under när vi blev medlemmar i Europeiska unionen. Då godkänner man Maastricht-fördraget. Och i det fördraget så står det att alla länder ska införa en gemensam valuta. Det såg man till att inte ha med i Danmarks avtal med EU och i Storbritannien. De förhandlade till sig undantag från den här frågan om valutan. Men det läckte dokument, jag tror det var för ett år sedan ungefär, där det står att alla länder som inte har ett undantag, de ska införa euron senast 2025 enligt Maastricht-avtalet. Så det innebär att Sverige kommer införa euron senast 2025 om EU får som de vill. Jag kan inte svära på att det blir så här. Det är möjligt att man skjuter upp det ytterligare, men tanken är i alla fall så. För att vi har inte ett undantag från Maastricht-avtalet. För våra politiker såg inte till att förhandla till sig detta. Utan det enda undantag man förhandlade till sig var att vi fick fortfarande sälja snus i vårt eget land. Det var starkt förhandlat av våra politiker. Men mer än så tror jag faktiskt inte att man förhandlade fram något undantag när politikerna skrev under det här Maastricht-avtalet. Sen hade vi visserligen en folkomröstning om euron 2003, men den är inte juridiskt legalt bindande, utan det är en rådgivande folkomröstning till politikerna. Och den är inte någonting som kan nödvändigtvis stoppa EU, utan EU kan göra som de vill. Så att makten ligger i EUs händer även när det gäller eurofrågan. Så får vi se om EU inser att det skulle utlösa en folkstorm i Sverige, som man kanske inte vill. Det vet jag faktiskt inte. Ursäkta, en kort fråga bara innan du går vidare. Angående euron, visst var väl så att jag tänker på, du sa ju det Maastricht-fördraget heter det väl? Ja. Om att Sverige kan komma att tvingas att tillämpa det senast 2025. Var det senast eller tidigast? Senast 2025. Okej, senast ändå. Men det tänkte jag att kort fråga alltså. Ytterligare negativa aspekter tänker om euron och säger det att om säger att ifall euron kraschar i alla fall, då drabbas ju fler länder än bara Sverige också. Mm. Det är fler länder som innehar euron. Det betyder att hela Europas ekonomi kan krascha om euron. Ja, det skulle ju utlösa svallvågor för alla euroländer och även Sverige, uppenbarligen. Det skulle definitivt göra. Inte minst eftersom Tyskland och Finland har euron, några av våra största export- och importpartners. Så absolut.
Så det är klart att oavsett om vi är med i euron eller inte så kommer en framtida eurokris att påverka Sverige på ett eller annat sätt. Ja. Vi har en till fråga där borta. Ja. Ja, just det. Jo, det sägs ju att vi hade en invandringstopp 2015. Det har man ju med det hela tiden. Och att nu skulle den vara mindre, men hur mycket har den minskat i förvall och om den verkligen är? Ja, alltså det enda de har rätt i när de säger att det var en invandringstopp 2015, det är genom att titta på antalet asylsökande. Det var topp 2015 med 163 000. Sen är det många som har kommit illegalt samma år och så vidare. Men vi har inte haft fler asylsökande sedan 2015. Men däremot när du tittar på anhöriginvandring, så när du lägger samman det som vi vanliga människor uppfattar då som invandring, och inte bara tittar på asylsökande, utan asylsökande, anhöriginvandring, då är ju 2015 inte ett toppår, utan tror jag toppåret var 2017 till och med, där flest uppehållstillstånd delades ut. Rätta mig om det var något annat år. Så att nu lever vi ju sviterna av 2015 då så väldigt många asylsökande kom. Och väldigt många av dem fick ju stanna, jag tror det var 70% som fick stanna 2015. Så det var en väldigt stor andel av de asylsökande som fick stanna. Av de som inte fick stanna så har ju väldigt många av dem också stannat kvar och kan nu då söka uppehållstillstånd eller medborgarskap. Så vi lever ju nu i sviterna av det där. Och det innebär att vår invandring de här åren är i stort sett rekordhög de här åren efter 2015. Vi delar ut betydligt fler uppehållstillstånd nu i alla fall än 2015. Så det här blir ju väldigt intressant att se vad som händer framöver när vi dels delar ut uppehållstillstånd. De allra flesta av de här har inte fått medborgarskap än, för det krävs att ha bott i Sverige i 4 år. Så att inom några år bara så kommer de här medborgarskapsbelöningen ticka in automatiskt, för att det är ju i princip en automatisk process i Sverige där du får medborgarskap efter att ha varit här i 4 års tid. Du kan begå brott, du behöver inte lära dig svenska, du behöver inte kunna någonting om svenska samhället. Så snart har vi medborgare här också, hundratusentals, som kan kvittera ut det här på socialbyrån. Och sen har vi också kommunerna som nu står inför en tickande socialbidragsbomb. Ni som är intresserade av politik vet att tickande socialbidragsbomb, det var ju vad Bo Frank, moderat i Växjö, beskrev den här invandringen som, att det är en tickande socialbidragsbomb för kommunerna. Sen fick han förklarat för sig från Moderaterna på riksnivå att det inte alls var det, och då tyckte han inte så längre. Men han sa det för väldigt många år sedan. Och vi lever ju mitt in i detta nu. Det är inte någonting som egentligen kommer hända i framtiden, utan det är ju många kommuner som nu genomgår en ekonomisk härdsmälta. Filipstad i Värmlands län, även här uppe rapporter från flera olika kommuner som ju har behövt göra enorma nedskärningar på grund av invandringen. Och det innebär ju, det beror ju delvis på att kommunerna får ju täckning för kostnaderna för att ta emot invandrare, så kallat nyanlända, i 2 års tid. Men efter 2 års tid så är det kommunerna själva som ska stå för kostnader för socialbidrag och omsorg och så vidare. Så att vi lever mitt inne i systemkollapsen i Sverige. Det är ingenting som kommer hända om 10 år eller 15 år, utan det är klart det kommer bara bli mer och mer intensivt. Men här och nu lever vi en systemkollaps. Och beroende på vilken kommun man bor i så påverkas ju ens tillgång till vård, skola och omsorg på olika sätt. Bor man i en välskött kommun som inte har tagit emot så mycket invandrare så kan man ju än så länge leva ett ganska gott liv. Bor man i Filipstad däremot så har man ju ganska kärvt om man är beroende av vård, skola och omsorg, vilket vi alla är eller kommer bli förr eller senare. Så svaret på en fråga är att invandringen just nu är rekordhög, och vi fortsätter också ta emot asylsökande. 20-25 000 i år, anhöriga väller in, kommer olika EU-invandrare, anhöriginvandrare till dem. Det är illegala invandrare som fortfarande uppehåller sig här, så att invandringskarusellen, den fortsätter snurra snabbare än någonsin tidigare. Fler frågor? Ja. Jo, om nu England eller Storbritannien går ut ur EU, då påstår de ju då att Sverige ska kanske betala upp till 35% mer i EU-avgift än vad de har gjort tidigare. Och jag menar, vi betalar ju redan, om de säger på helvete, för mycket. Hur ska vi hantera det då? Ja, million dollar question, Marcus. Ja, det är verkligen en million dollar question. Och ska vi upprepa frågan kanske? Ja. Det var alltså om Storbritannien, eller när Storbritannien nu lämnar EU, så kanske Sverige får betala upp till 35% mer i avgift. Och
om det nu blir så, så råder det ingen tvivel om att svenska makthavare kommer att gå med på det här. Därför att man gör alltid det. Och man gör det EU säger åt den att göra. Och man kan ju notera att hela Storbritanniens utträde, hela den här processen har ju varit en slags skådeprocess, en slags tortyr av britterna. Dels har det i både brittisk och internationell media framställts som att de som röstade för att lämna EU, att det är någon slags, det är en liten extremgrupp, om själva verket är majoriteten i sitt eget land. Och hela processen har ju styrts av, drivits av människor som inte vill att Storbritannien lämnar EU. Dels EU själv naturligtvis som vill ha kvar Storbritannien, men också den brittiska regeringen som leds av Theresa May, som alltså stod på Remain-sidan under folkomröstningen. Så att det är ju inte särskilt konstigt att förhandlingarna har gått dåligt, att de här föreslagna avtalen har varit dåliga, och att det drar ut på tiden, och att det blir en slags förnedrande process för det brittiska folket där de ska få lära sig en läxa, att man ska inte stå upp mot EU, då kan det gå så här illa. Jo, för det verkar ju som att de lägger kroppen för varandra. Ja, absolut. Man lägger minst sagt kroppen för britterna. Ja, klart. Ja, jag tror det här, jag har hört att arabstaten har gått in i en slags sån här jämställdhetskommitté i EU. Om jag har fattat det där rätt. Hur är det, arabstaten har gått in i en jämställdhetskommitté till EU? Kommitté i EU? Ja, det känner jag faktiskt inte till. FN kanske. Jag skulle tro att de flesta fall när det handlar om helt bizarra situationer där länder som inte alls är knippade med ett visst område ska styra det, då är det ofta FN det handlar om. Till exempel Zimbabwe med Robert Mugabe, vars befolkning svalt. Han blir föreslagen att bli FNs hälsoambassadör. Förresten, var det inte Saudiarabien som en gång kom in FNs kvinnorättsråd? Jo, precis. Saudiarabien kvinnorättsråd, ja. Precis. Saudiarabien med kvinnorättsrådet, eller vad det nu kan kallas. Så det är kungahuset som ska bestämma vad som är kvinnorätt. Ordförandeland tror jag till och med. Och Mugabe skulle bli hälsoambassadör då. Det blev han inte till slut, det blev ju sådana protester. Men man ville göra honom till hälsoambassadör medan befolkningen svalt ihjäl. Så att FN är ju ett enda stort skämt egentligen. Det här är ju inte ett val om FN, men det är klart att tittar man på FN så är det uppenbart att det är en enda stor cirkus. Dock är ju EU den mäktigare organisationen när det gäller att införa nya lagar i Sverige. Och EU-medlemskapet kostar mer, men det är klart att vi är kritiska till FN också, även om vi inte har någon officiell FN-politik än. Men det är ju självklarhet att vi är kritiska mot den typen av bizarra händelser som sker i FN. Så det är ju ett bra exempel som du nämner. Mm. Ja, fråga där borta. Om AFS skulle komma in i EU-parlamentet, vilken grupp och vilka andra partier runt om i Europa skulle kunna tänka sig vara med i en sån? Ja, om AFS kommer in i Europaparlamentet, vilken grupp kan vi tänka oss att gå in i och vilka andra partier skulle vara med i den gruppen? Ja, det är en jättebra fråga och kanske en fråga som borde få ännu större fokus i den svenska debatten med tanke på att man i parlamentet faktiskt jobbar med sin grupp. Man sitter ju inte nationsvis som vissa tror, utan när man väl är där då sitter man bara i olika grupper. Och för oss skulle det vara naturligt att gå in i den här nya nationalistiska gruppen som Salvini håller på att bilda tillsammans med Marine Le Pen, Rassemblement National, eller Front National som de är mer kända som i Sverige. Och de håller på att bilda den här storgruppen nu. FPÖ med H.C. Strache är också med där. H.C. Strache var igår i Ungern för övrigt och träffade Viktor Orbán. Det är en självklarhet i Österrike att man som vice bundeskansler åker till Ungern för att träffa Viktor Orbán och hålla presskonferens. Medan man i Sverige tävlar om att ta avstånd från Ungern, så i Österrike så tävlar man om vem som har närmast relation till Ungern och Viktor Orbán. Jag har själv träffat H.C. Strache flera gånger. Och kan inte säga att vi är nära vänner, men vi känner varandra hyfsat. Jag har träffat honom när jag har varit nere i Österrike när jag hade ett samarbete med deras ungdomsförbund i FPÖ. Så att jag har träffat Strache flera gånger och har i princip sms-kontakt med honom vid vissa tillfällen. Så att jag tycker att det är en stor ära att ha fått träffa oss i Strache tidigare. Och nu är han ju naturligtvis
upptagen med väldigt mycket annat. Men det är inte så långt från Alternativ för Sverige till Viktor Orbán på vissa sätt. Vi har alltså utmärkta kontakter i Europa. Jag säger inte för att skryta på något sätt, utan bara för att vi har verkligen ett utvecklat nätverk i Europa. Vi har nätverk som spänner från Italien till Österrike till Finland, Danmark. Överallt alltså har vi kontakter. En del har vi bjudit in som talar för oss. En del har vi haft informell kontakt med väldigt, väldigt länge. Och jag har sett till att hålla det här nätverket vid liv också ända sedan SDU-tiden. Så att jag tror att om vi kommer in i Europaparlamentet så skulle vi på mycket kort tid vara en fullt integrerad partner i den här gruppen. De känner ju till oss. De har ju koll på Alternativ för Sverige eftersom vi känner varandra personligen. Så det är klart att de har ögonen på vad som händer i Sverige med SD och AFS, och skulle vi komma in så skulle det inte vara något som helst problem att gå in i den här gruppen. Vi hade ju legat att prata för oss i höstas eller somras då i Stockholm. Så jag ser det som naturligt att gå in där. Men vem vet hur grupperna kommer se ut. Det skulle vara jätteintressant om Fidesz går in i den här gruppen, men det kanske är mer osannolikt. Vad tror du, Marcus? Finns det någon chans att Orbán går in i vår framtida grupp i Europaparlamentet? Bra fråga. Man har ju, som ni säkert har varit, blivit varse, blivit avstängda från EPP, alltså den konservativa gruppen. Och det var ju bland annat svenska kristdemokraterna extremt drivande i att Fidesz skulle bli avstängda från den här gruppen. Och jag tänkte på det när de var så drivande, för då hade ju ändå KD på något sätt sträckt lite på ryggen under valrörelsen, och Ebba Busch Thor hade gjort ett par bra debattinsatser och börjat ändå lyfta de frågor som vi måste lyfta i svenska debatten. Att KD ger med ena handen och de tar med den andra handen. Och jag tycker det var rätt sorgligt, rätt patetiskt att se dem jaga ur sitt mest framgångsrika konservativa parti ur sin egen partigrupp. Men varför dess tar vägen, det är en bra fråga. Det finns, om de inte får vara kvar i EPP så måste de inte vägen någonstans. Men det finns ju ett värde också av att det sitter sunda partier i så många partigrupper som möjligt. Vilket är nästa land att lämna EU efter Storbritannien, och vilka länder måste lämna för att EU ska falla? Ja, det är en bra fråga. En fråga som manar till lite funderingar. Ja, vilket är nästa land att lämna EU? Och vilket eller vilka länder måste lämna EU för att EU ska falla? Ja, nästa land att lämna EU, det är en bra fråga. Vill du ha hjälp kanske? Jag vill absolut ha hjälp. Men Ungern kommer nästan kanske bli utkastade. Jag vet inte om det innebär att lämna EU. Vi får väl göra någon slags uteslutningsmetod då. Om man börjar med Frankrike och Tyskland, så är de någonstans kärnan i EU. Det var ju de som skulle sluta kriga, bli beroende av varandra, och därför bildar då kol- och stålunionen som ser det mer blev EG och sen EU och så vidare. Så att de tror jag inte kommer lämna, utan de är så att säga, de är så nedsänkta, så marinerade i EU att de blir kvar. Och man måste nog förstå britternas utträde mer än som en proteströst. Vi ska ju ha klart för oss att det alltid har funnits en väldigt stark EU-kritisk opinion även bland konservativa i Storbritannien. Det har varit de konservativa i Storbritannien som har drivit den här opinionen, till skillnad från i många andra länder där det har varit politiska vänstern som har varit emot EU. Om man tittar på England så ser det mera Storbritanniens historia, så handlar ju den nästan uteslutande om att slippa vara med kontinenten, att slippa inflytande från kontinenten. Allt från man har slagit tillbaka spanska armadan 1588, undkommit invasioner av Napoleon eller Hitler. Man har hela tiden, ens liv och levande på den här ön har ju handlat om att slippa betvingas på olika sätt av den europeiska kontinenten. Så man har en självständighetslängtan på Storbritannien och en antipati mot det här Europasamarbetet som inte på samma sätt finns i Tyskland och Frankrike, som jag tror mer har någon slags känsla av att man är de ledande nationerna på kontinenten och man måste liksom leda det här projektet på något sätt. Så det utesluter då Tyskland och Frankrike, och det förklarar i viss mån Storbritanniens utträde. Tittar man på de nya EU-medlemmarna, de som blev medlemmar i början av 2000-talet, de gamla kommunistländerna i Öst- och Centraleuropa,
Jag tror inte att de kommer lämna heller. Trots att de är EU-kritiska och trots att länder som Polen, Tjeckien, Slovakien, Ungern ju gör tvärt emot vad EU vill, så tjänar de här länderna fortfarande tillräckligt mycket på EU för att vilja vara kvar. Man vill så att säga ha kakan och äta den samtidigt, de här länderna. Så jag tror inte att de kommer vilja lämna heller. Utan de nästa land som kommer att lämna EU är nog, skulle jag gissa då, Spanien eller Italien. Det är lite utslutningsmetoden här, men det är också någonstans, de passar inte riktigt in i någon av de här kategorierna, för de är inte riktigt kärnländer som ska så att säga, vara grunden till EUs makt. Man är heller inte länder som är i behov av eller får en massa stöd av EU som man känner att man måste fortsätta för att ha nytta av. Så att jag sätter mina pengar på Italien eller Spanien. Jag skulle säga det också, att jag tror på Italien. Efter en snabb diskussion med mig själv här så kom jag fram till Italien, och du landade också i det. Italien är ju nettogivare till Europeiska unionen. Det är inte ett av de länder som tar emot mer än vad de betalar, utan de är precis som Sverige nettogivare, även om Sverige såklart är mer då per invånare. Så det argumentet faller för italienarna. De betalar mycket till Europeiska unionen. Precis som du säger, det är inte ett av kärnländerna i EU. De har alltid varit lite utfrysta när det gäller Frankrikes och Tysklands gemenskap och deras möten, så har ju Italien fått vara med lite på nåder sådär. Och det är också ett land som kanske nu befinner sig i EUs mest intressanta politiska strid också, mellan då Salvini, nationalist, EU-kritiker i grunden, och å andra sidan då Frankrike med Macron. Så att den konflikten är ju, får ju konflikter mellan Sverige och Ungern att framstå som en västanfläkt nästan. För att om vi har två stora länder som Frankrike och Italien som råkar i luven på varandra, så har ju Italien alltid som sitt slutgiltiga kort att kunna dra sig ur Europeiska unionen, om man upplever att ett stöddigt och dumdrygt Frankrike under Macrons ledning håller på att sänka det här Europasamarbetet. Så det här banar ju väg för att Italien skulle kunna dra sig ur Europeiska unionen. Och där har vi också svaret på vad som krävs för att sänka Europeiska unionen. Om Italien drar sig ur, så är frågan om EU skulle överleva det. Det skulle vara en prestigeförlust utan dess like. Storbritannien var ju på gränsen att de kunde överleva. Att Grekland eller något litet land lämnade, det må ju vara hänt. Men Storbritannien var ju en stor chock och sorg för EU. De är ju ledsna över det här, såklart. Italien, har de ett land i Storbritanniens storlek som lämnar. Och Italien är Europas näst största tillverkningsland efter Tyskland. Så att det inte är någon liten ekonomi, det är inte Grekland, utan det är en enorm ekonomi som lämnar EU i så fall. Och då har vi i så fall två jättar som har lämnat Europeiska unionen. De kommer klara sig bra utan också. Så jag tror att lämna Italien, då är det nog början på slutet för Europeiska unionen. Det är möjligt att de kan klara sig nu när bara Storbritannien har lämnat ett tag till i alla fall. Så det skulle nog vara mitt stalltips också faktiskt. Italien. Spanien tror jag är nettomottagare av bidrag, till skillnad från Italien. Ja, fler frågor? Ja. Då ser ni på ett gemensamt repatrieringsprogram för hela EU. Jag är naturligtvis positiv. Ja, hur ser jag på ett gemensamt repatrieringsprogram för hela EU, ska jag säga, upprepa för de som tittar live. Jag är positiv till gemensamma repatrieringsprogram eller återvändarprogram eller vad man nu vill kalla det för. Men jag tycker inte att det ska organiseras inom ramen för Europeiska unionen. För det där är en sån sak som vi absolut kan genomföra på multilateral nivå mellan olika länder. Det tror jag inte är några problem. Och jag tror återigen att EU egentligen bara skulle sänka en sådan process med sin enorma byråkrati, olika lagar som ska tvingas på oss, som gör att vi inte kan bedriva det här på bästa möjliga sätt från varje lands håll. Så att man måste nog ändå där ha ett frivilligt samarbete, även i de stora frågorna. Och att lägga kontrollen över ett sådant program i makten på EU-byråkrater, händerna på EU-byråkrater eller olika lobbyister, så skulle den här processen direkt riggas och förstöras och sinkas på olika sätt. Så jag vill återigen där att vi samarbetar på mellanstatlig nivå. Det tror jag är det absolut bästa systemet. Men det är en så stor fråga, det har du rätt i, att det kan inte Sverige lösa ensamt heller, utan kan vi samarbeta med andra länder som också vill skicka tillbaka illegala invandrare och andra som inte har kommit hit och gör rätt för sig,
så är det bara positivt. Och det kommer förmodligen vara en idé som får fäste allt starkare runt om i hela Europa samtidigt. Orbán har ju öppnat upp för att ha återvandringspolitik på EU-nivå. Jag tycker inte det ska vara på EU-nivå, men Orbán ändå lyft den frågan att Europa gemensamt måste skicka tillbaka invandrare. Och det är nog bara en tidsfråga innan även stora delar av Västeuropa pratar om det här. Österrike är ju kanske den tydligaste bryggan mellan det forna Östeuropa, Centraleuropa och Västeuropa, eftersom Österrike nu har en nationalistisk regering. José Strache har ju talat om att österrikarna inte får bli en minoritet i sitt eget land och att vi måste skicka tillbaka människor. Man har återvandringscentraler nu istället för invandringscentraler. Så att det kommer nog ganska fort in. Och sen plötsligt så är återvandringen etablerad fråga i väldigt många europeiska länder, det tror jag. Och när europeer bestämmer sig för att det här är en viktig fråga som vi ska lösa, då finns det nog inga andra på jorden som är mer driftiga och innovativa än europeerna att hitta ett sätt att få det här att fungera. För är det någonting som vi har lyckats med i Europa genom århundraden, så är det just vår handlingskraft att hitta innovativa lösningar på olika problem. Vi är ju ett folk, svenskar och övriga europeer, som är lösningsorienterade. Och det innebär att vi absolut kommer att kunna skicka tillbaka de invandrare som behöver skickas tillbaka. Vår kompetens, vår organisation, vår förmåga är ju inget fel på som varken svenskar eller övriga europeer. Så det kommer att gå väldigt fort när vi väl bestämmer oss för att göra detta. Så enda anledningen till att det hittills inte fungerar är att man inte vill göra det. Anders Ygeman med de 80 000 invandrare som skulle återvända, det är ju inte en svår utmaning egentligen. Det är bara att hitta de här 80 000 invandrare och skicka hem dem. Det går om man bara vill. Men Anders Ygeman vill inte detta. Socialdemokraterna i Sverige vill inte skicka hem några. Det är därför man har skickat hem möjligen 1 000, 2 000 av de här 80 000. Samtidigt som man har tagit emot hundratusentals nya. Så det är bara en fråga om vilja, inte om förmåga eller kompetens. Fler frågor? Fråga på. Kanonroligt med så många frågor. Ja. Hur ser ni på en fortsättning? Om nu Sverige går ur EU, hur ska vi kunna säkra överlevnaden och utveckla våra företag i Sverige? Ja, om vi går ur EU, hur ska vi då i Sverige kunna säkra överlevnaden av våra företag? Se till att de utvecklas. Ja, först och främst så skulle vi ju plötsligt när vi har lämnat EU kunna teckna egna handelsavtal med andra länder. Idag är våra handelsavtal bestämda av EU. Jag tror att det är dåligt. Jag tror inte att de handelsavtalen utgår från Sveriges förutsättningar. Så vi skulle ju direkt kunna kontakta Kina, Ryssland, USA för egna handelsavtal med de länderna. Det skulle förmodligen vara ganska enkla processer. För att det är enklare för Sverige att få ett handelsavtal med Kina, Ryssland, USA än vad det är med att för EU att få detta. För EU är 28 länder som ska diskutera och stöta och blöta detta i flera år innan man kommer framåt. Och till slut är det Tyskland och Frankrike som bestämmer. Så jag tror att det ganska fort skulle gå att få de här handelsavtalen med olika länder. Olika viktiga länder, Indien, Brasilien. Och vi skulle såklart ha ett handelsavtal med EU också. Så jag tror inte alls att det skulle vara några problem. Sverige är en attraktiv marknad för många att vara på. Vi har väldigt många högkvalitativa exportprodukter från Sverige, både varor och tjänster, så det är klart att EU-länder är beroende av att kunna handla med Sverige. Övriga världen är beroende av att kunna handla med Sverige. Precis som man är beroende av att kunna handla med Storbritannien. EU eller andra delar av världen har inte råd att klippa några handelsförbindelser med Storbritannien. Alldeles oavsett hur förbannad man är på Storbritannien. För att de lämnar EU så kommer man förr eller senare inse att den här handeln är ändå positiv. Den som går mellan Storbritannien och resten av Europa. Eller den som går då mellan Sverige och resten av Europa. Så det innebär att det skulle inte vara några problem, även om man skulle vara såklart förbannad på Sverige för att vi lämnar. Så jag tror bara att det skulle vara positivt för våra företag att vi lämnar Europeiska unionen. Det är jag faktiskt fullständigt övertygad om. Det gäller ju dels då handelsavtalen, men dels också lagstiftningen. Vi skulle ju återigen kunna ha en lagstiftning som anpassad efter svenska arbetstagare och svenska företag. Det har vi inte idag. Där offentlig upphandling, där vet ni att det finns ingen som helst möjlighet för oss att bestämma att offentlig upphandling ska gå till svenska företag. Utan det är konkurrensutsatt över hela EU. Detsamma gäller till exempel då den här fria arbetskraftsinvandringen som vi har från Europeiska unionen. Vi har inte någon rätt att neka någon att arbeta i Sverige alldeles oavsett hur låga löner de arbetar för. Sverige har inte minimilöner.
inte lagstadgade minimilöner. Så att vem som helst kan komma hit och jobba för 10 kronor i timmen. Så kommer man röra upp facken. Men de har inte någon formell makt att stoppa detta. Utan Sverige är ett av relativt få länder i EU som inte har några minimilöner. Vilket innebär att vårt land är extra sårbart för den här typen av låglöneinvandring. Säkert eftersom våra löner i Sverige ju generellt sett är ganska höga jämfört med övriga Europa. Så är det en attraktiv marknad för väldigt många att komma till. Allt det där skulle försvinna om vi lämnar EU. Skulle ju återigen kunna ta kontroll över arbetsmarknaden och se till att motverka den här vansinniga lönedumpning som framförallt drabbar svenska arbetare. Och som gör att åkerinäringen är på väg att slås ut i det här landet. Stort sett varannan lastbil man kör förbi här på vägarna är ju polskregistrerad, en del är från Estland. Och det gäller ju som sagt inte bara den näringen utan det gäller byggsektorn och väldigt många andra näringar som idag är konkurrensutsatta på ett oseriöst och oschysst sätt där svenska arbetare ska konkurrera med arbetare som har betydligt sämre villkor och betydligt lägre löner. Det är banan bara väg för att vi helt enkelt får viktiga näringar i Sverige att flytta utomlands till slut. Samma gäller jordbruket, där ju mjölkbönderna genomgår en kris just nu som följd av den fria handel som sker i den inre marknaden i EU där vi inte längre kan skydda vårt jordbruk, utan vi har ju fri handel även vad gäller jordbruksprodukter, animaliska produkter, och det är såklart att om Sverige nu ska ha världens starkaste djurskydd, vilket jag tycker att vi ska ha, ja, då måste vi faktiskt skydda vårt jordbruk från utländsk konkurrens. Från oschysst utländsk konkurrens. För annars kommer vi aldrig kunna upprätthålla ett svenskt jordbruk. Inte med den djurskyddslagstiftning som faktiskt kostar ganska mycket för svenska bönder att upprätthålla. Så jag tror inte att det är några problem. Faktiskt. Har du något att tillägga, Marcus, på frågan om företagens roll? När det gäller ekonomi och företagande så har jag väldigt sällan något att tillägga. En fråga till er borta. Tänker du att man ska skydda svenska bönderna genom tullar eller vad det är förslag? Framförallt så tänker jag mig att man skyddar dem genom att produkter som har producerats i andra länder som överhuvudtaget inte når upp i närheten av svenska djurskyddskrav, de kan inte importeras längre. Utan vi skulle aldrig tillåta en svensk bonde att producera de här jordbruksprodukterna utefter den standard som finns till exempel i Irland. Men när irländska bönder gör det och sen exporterar köttet till Sverige, då tillåter vi det. Trots att vi i Sverige har kommit fram till att det är skadligt för djuren. Och jag tycker att det är egentligen ganska stort hyckleri att vi kan importera kött som enligt, om det skulle göra det i Sverige så skulle det sitta i fängelse. Då har vi ett problem med lagstiftningen, då har vi ett problem med frihandel. Och det är därför jag är emot frihandel som princip. Vi ska ha frihandel där vi tjänar på det och där det är vettigt. Jordbruk är inte lämpligt att utsätta för frihandel. Det kommer bara leda till att vi importerar billigt kött som i Sverige skulle klassas som kött framtaget enligt djurplågeri. Så jag tror framförallt att det handlar om det, att du har restriktioner för vilket kött som får komma in i Sverige eller vilka animaliska produkter i stort som får komma in i Sverige. Men jag är öppen för att lägga tullar också om det behövs. Absolut. Jag menar, om det är vad som krävs för att skydda det svenska jordbruket så är det självklart att vi ska ha tullar på jordbruksprodukter. Jag har inga problem med detta. Jag är emot tullar generellt. Jag tror inte att det är ett sätt att bygga en stark ekonomi att man har massa tullar mot omvärlden. Men när det gäller vissa varor och vissa sektorer så kan det faktiskt vara lämpligt att ha det. Och kalla mig inte isolationist. EU har ju själva jordbrukstullar, enorma tullar mot icke-EU-länder. Det är därför det generellt sett är ganska lite produkter från utanför EU, för att det är extremt dyrt för dem att sälja till den europeiska unionen. Så EU är själv en tullunion som har väldigt höga handelshinder gentemot icke-EU-länder. Just för att de vill skydda det franska jordbruket. Per har en fråga, kanske tidstagningen. Det är ingen fråga, utan det är att vi har 2 minuter kvar i den här lokalen. Mm. Vi har 2 minuter kvar, så sista frågan, så får vi träffas ute i lobbyn där och prata vidare. 2 snabba frågor, ja? Blir det en ny kokt groda? Jag önskar jag kunde säga ja. Jag önskar jag kunde ge detta. Det kommer inte bli på någon permanent grund när vi återupptar grodan. Det tror jag inte. Men kanske en reunion. Något enskilt avsnitt som vi släpper någon gång. Kanske något jubileumsavsnitt. Varför inte?
Jag är absolut öppen för att kunna ha något sånt evenemang. Kanske en livegroda som jag och Erik har någon gång. Roligt att höra att du är grodlyssnare. Det är våra favoriter. Ja, vi alla saknar Eriks optimism faktiskt. Ja, jag ska försöka ta lite av Eriks optimism och hans förmåga att härma olika politiker. Vi får se hur det är med det. Men jag ska hälsa detta till Erik i alla fall. Och roligt att höra att ni tyckte om grodan. Erik är ju aktiv i valrörelsen också efter bästa förmåga. Så att han finns med oss i alla fall. Men vi ska göra vårt bästa för någon återkomst. Och en till fråga där borta. Ja, tror ni att etablissemanget tror sig göra gott för samhället? Eller tror ni att det finns en medveten plan för att försämra bland annat Sveriges välstånd? Som till exempel Agenda 2030 förestår. Alltså, och i så fall varför? Jag tror ju att etablissemanget medvetet vill försämra för Sverige och för samhället. Ja, jag tror att de allra flesta människor som tillhör det svenska etablissemanget ser inte sig själva som skurkar som vill förstöra för andra, utan de är, det är väldigt få människor som kan leva ett helt liv som the bad guy, utan alla människor intalar sig själva att de är goda och de gör gott, och de betraktar då sina politiska motståndare som de onda. Det är naturligt att det måste vara på det sättet. Så 99% av alla som tillhör det svenska etablissemanget, de är nickedockor åt rådande ordningen, vem som nu bestämmer den. Vilka uppfattningar som får komma fram och vilka uppfattningar som inte får komma fram. Det där kan ju variera väldigt fort. Och det är svårt att hänga med i svängarna när etablissemanget bestämmer vilken åsikt som ska vara den för tillfället rådande. Men jag tror att de allra flesta människor i etablissemanget, de drivs bara av sin egen egocentrism och sin egen makt och sina pengar. Det är de främsta drivkrafterna för människor i det politiska etablissemanget i Sverige. Om de blir tillsagda att de ska ha en ny åsikt så kommer de snabbt att byta åsikt. För att det finns ingen ideologi som är starkare än det personliga självförverkligandet, pengarna, makten. Det innebär alltså att det svenska etablissemanget är egentligen enkelt att hantera. Alltså vi vet vilka de är. Många av dem är inte ens vänsterextremister i medierna. De spelar bara vänsterextremister för att det är opportunt. Så att vara vänsterextremist i Sverige, det är ju en säker karriärväg. Att avancera inom media och myndigheter och annat. Så att skulle de få höra att nu skulle det vara högerextremister, det är många som skulle byta åsikt direkt om det var opportunt. Så det finns ganska få i Sverige som faktiskt är redo att försvara sina uppfattningar to the bitter end, så att säga. Utan de som verkligen, verkligen tror på det här, det är ju en promille av en promille. De allra flesta, de är bara lydiga jon helt enkelt. Så kan man säga att det liksom finns två olika halvor i etablissemanget. Så en halvan är som... Det är de där onda skurkarna som typ verkar ha onda avsikter. Ja, det finns ju de också, absolut. Och sen den andra halvan, det är bara de som är lätt lurade faktiskt. Ja, de är lätt lurade. De är bara knäktar åt det globala etablissemanget. Ja. Lydiga soldater. Men det är klart att det finns de som vill ont mot nationalstaterna. Ta bara George Soros till exempel. Han är ju en svuren fiende till nationalstaterna. Och det finns ju många exempel som helst på det. Han hade inga som helst problem att sänka den svenska kronan och försätta Sverige i en ekonomisk kris i början på 90-talet. Och han har inga problem med att försöka påverka samhällsutvecklingen i Ungern till ett mer liberalt kulturmarxistiskt håll. Och han gör det gärna som lobbyist. Han har själv skrivit i en rapport att han kontrollerar minst en tredjedel av Europaparlamentet som är lojala till Open Societies agenda och värderingar. Helt öppet i en rapport faktiskt. När man har gått igenom varenda Europaparlamentariker. Så de finns ju också. George Soros, han är ju inte någon lättlurad nickedocka. Utan han är ju en mäktig aktör med väldigt mycket pengar. Och väldigt mycket kontakter i det globala etablissemanget. Som kan ge honom en plattform. Och han fick ju till och med Annie Lööf att utnämna honom till en otroligt godhjärtad man. Eller vad hon sa. Cecilia Wikström från Liberalerna tog ju ett foto med George Soros. Det var väl hennes största stund i livet. Kunde man nästan ana på det där fotot. Så att Cecilia Wikström, hon är säkert bara en nickedocka, men George Soros, uppenbarligen är ju han en mäktig aktör som är väldigt skadlig. Och det är ganska intressant om man är i Ungern, för där är det ju affischer på George Soros där man varnar för att George Soros är här för att förändra den ungerska politiken, och han gör det utan något folkligt mandat i Ungern. Jag är inte emot att George Soros har de uppfattningar han har, men att man gör det utan folkligt mandat när Ungern har faktiskt givit Orbán ett mandat att genomföra viss politik, så försöker man på olika sätt som lobbyist påverka samhället. Skulle vi
försöka påverka olika länder som lobbyister. Det är klart att de förr eller senare skulle vilja kasta ut oss. Det är inte säkert konstigt att man är kritisk mot Orbán i Ungern. Så det får vara dina avslutande ord här, Marcus, om du vill tillägga något om Orbán och Ungern, varför de ligger som fejl med varandra. Ja. Förlåt, Orbán, Soros och Ungern ska jag säga. Ja, precis. Soros, eller Soros som han kallas i Ungern, eller som är hans riktiga namn, är ju ungrare i grund och botten, men han har ju bott i USA stora delar av sitt liv och varit opererat på den internationella finansmarknaden. Men han var ju en person som faktiskt hjälpte Viktor Orbán en gång i tiden att bryta med kommunismen, så att säga. Han betalade ett par kurser som Orbán läste på Oxford University till exempel. Men Soros har ju, precis som Orbán sagt, varit väldigt aktiv i invandringsfrågan. Han är ju person som ligger bakom den här Open Society Foundation, som vill sprida då det vi kallar kulturmarxism, invandring, hbtq-värderingar, feminism och så vidare i de forna kommuniststaterna. Och det här har ju Ungern, det ungerska folket, ungerska regeringen satt motstånd mot. Och det blir ju då extra känsligt eftersom man har varit så högljudda i Ungern, och att Soros kommer från Ungern. Där har ju varit en bitter fejd som återigen har satt Ungern i strålkastarljuset för västerländsk media. Ja, jag säger bara några avslutande ord och sen träffas vi där ute då under kaffe och mingel, och ställ gärna de frågor som ni inte har hunnit ställa här, så ska jag svara där ute. Jag vill bara tacka er alla för att ni kom hit idag. Tack för jättemånga intressanta frågor. Jag är övertygad om att de som kollar live också tyckte att det var väldigt många intressanta frågor. Det är alltid nya frågor på alla våra öppet hus, så att det visar att det finns väldigt många olika frågor man vill ha svar på i Sverige. Och det här är ett sätt för oss att kunna berätta om våra idéer när det gäller allt möjligt. EU, invandring, Ungern, vad som helst. Så tack så jättemycket för detta, och tack för ett väldigt lyckat torgmöte senast också. Det har verkligen varit otroligt roligt att vara här i Västerbotten. Och vi kommer ju vara i Västerbotten imorgon också, förvisso i Lycksele. Så där är nästa torgmöte. Så vi reser till Lycksele sent ikväll. Men det blir många timmar ute på vägarna, men det är värt när man är här för att rädda Sverige från EU-byråkraterna. Så att då får man hur mycket energi som helst, även om det är sena kvällar och tidiga morgnar. Och man får mycket energi av att träffa er alla sympatisörer. Ni ska verkligen veta att det gör skillnad när ni kommer fram och ger några uppmuntrande ord eller kommer att heja fram oss på torgmöten och på öppet hus. Så tack för att ni kom hit, och så ses vi där ute. Med pallarna. Var ska de?